Ja, då var jag här igen. Vet ni varför det är så kallt i Kumla? De har så dåliga element. Ja, jag har också en. Det var en man som gick in i en järnaffär. Så frågade han expediten: har ni åskledare? Nej, svarade expediten. Jag har blixtlås. Det var en man som gick in i en järnaffär. Och så sa han till expediten: jag tror att uppsmygande med handen är det. Ja, men vi ska ju stå alla varandra i handen. Jag kan också en. Det var en man som gick in i en järnaffär. Och så sa han till expediten då: har ni åskledare? Nej, svarade expediten.